England. Landet där bilarna kör på fel sida, de har separata kranar för varm och kallvatten och i domstolarna, där har man fortfarande peruk. Jag älskar England. Visst, de är konservativa här och där och man får ta säden dit man kommer och vara beredd på hard loafers i restaurangen, smyga med sin mobil och ditt och datt. Men bemötandet är fantastiskt. Först ut på resan var Fairhaven Golf Club som ligger i Lidham, som ju är strax söder om Blackpool. Vi bodde i Lidham under veckan. En mysig anläggning. Välplacerade bunkrar. Och det här var nu den perfekta mjukstarten med de platta grinorna och de faktiskt, frånsett bunkrarna, relativt odramatiska grinområdena. Jag gillar med gamla banor att det är korta avstånd mellan grin och tee. Sa jag förresten att det blåste? 16 hålet på Fairhaven är en riktig utmaning. 423 meter från gul tee och väl inbunkrat fairwayområde precis där man ska landa, som det har varit på hela banan. Och sen så smalt och långt och fint. 17:e hålet är ett underbart korthål som har den största greenytan, men den som absolut såg minst ut, helt tack vare de 8 bunkrarna som skyddar greenens främre halva. Efter rundan blev det en pint och lite ljug i det mysiga klubbhuset. Första speldagen spelat på Fairhaven Golf Club, ritad av James Baird, som har vunnit The Open 5 gånger. Banan från 1895, väldigt mysig. Bunkersättningen påminner nog väldigt mycket om Royal Lidham som vi ska spela på måndag. Tyckte om det, den var mysig, inte fantastisk. Det som var lite roligt med banan var att den gick första 9 som en hästsko i mitten av området där banan fanns, och sen sista 9 gick mot sols yttervarv med out hela höger sidan tillbaka till klubbhuset. Så det var ingenting för en slicare.